Jag har glädjen att sitta idag tillsammans med Martin Jörgensen från Lakritsfabriken i Ramlösa. Ja. Eller Ramlösa. Ramlösa. Eller Lakrits. Eller Lakrits. Och jag har redan fått njuta av god lakrits. Och det håller en smärt. Man ser på dig, du jobbar hårt. Mm. Håller igång ämnesomsättningen. Och omsättningen i bolaget också. Ja. Men ja, jag kanske inte äter så mycket som man tror. Nej. Du har en fascinerande resa. Du berättade tidigare för mig om 96. Då påbörjade du resan uppåt igen. Mm. Du hade en tuff start med husskulder och... Mm. Berätta. Ja, alltså en tid när man har byggt upp det glada 80-talet och så vidare. Då. Bygga hus och familj och så kraschar familjen. Jobben och så. Hamnar i en skuldkris kan man kalla det för. En skuld på nästan 500 000. Inget jobb. Och ta sig ur det. Viljan. Så då bestämde jag mig för att bli av med de här dåliga relationerna och skriva av mig. Så jag köpte en folkvagnsbuss och inredde den. Sen från ett tysk beach folkvagnsbuss. Inredde med gardin och säng. Och så då, ett väg till Frankrike, skriva dagbok, besöka vingårdar i och med att jag hade hållit på med vin som sommelier. Så skrev jag av mig, hittade på en ny affärsidé och skulle hyra ut vinrader på vingårdar. Ja, började importera vinprodukter. Då 1995 så gick vi med, eller ja, det släpptes ju fritt i EU att kunna jobba då och det här fria. Så då såg jag möjligheter i det, att börja importera från delar av Europa och fritt transportera. Så det var lite sådana tankar. Det gav inspiration till att gå vidare. Och sen på väg hem från de här olika vindistrikten i Frankrike så fick jag samtal att jag fått ett jobb på en restaurang uppe i Göteborg som sommelier. Ja, och sen var det bara vägen uppåt att komma ur det här då. För då bodde jag ju hemma hos kompisar i deras källare och som sagt, skuld och inget jobb. Men viljan att ta mig tillbaka. Det tog väl 14 år för att bli skuldfri sen. Från den här 500 000. Mm. 14 år? Mm. Det är som en slags studieskuld som du har livets hårda skola som du har fått betala av. Liksom. Snabbare. Ja. Kan man... och du var sommelier. Du var kock. Mm. Mm. Och sen tog du dina kärnkunskaper in i företagandet kan man säga kanske. På sätt och vis. Då fram till 96 så drev jag tillsammans med min dåvarande fru en golfrestaurang. Och även innan dess har jag jobbat med eget företag och hyrt ut partytält och catering. Och massa andra saker som också så här, jag har provat på men kanske inte gått vidare med. Testat att göra nya saker. Och sen... För att lära ut under tid på Uddevalla och sen vd för ett hotell i Mölle under några år i början på 2000-talet. Över till att driva ett eventbolag en kort tid och så började sälja viner till restauranger. Och sen kom det in på att börja importera choklad till Sverige. Och du tog den här chokladtrenden, du var bland de första exklusiv choklad. Det kan man säga. Trenden började någon gång i 2003-2004. Och mitt intresse kom av att jag var på en vinresa i Barcelona. De distrikten där. Och så var vi inne i en butik som heter Kakasampaka. Som bara består av choklad. Tryfflar och praliner och glass och i alla dess former. Så det började kombinera vinprovningar med chokladprovningar. Och för att bli unik på marknaden. Folk hade ju haft vinprovningar. Men ja, då lade man till detta. Och sen... kunde man utveckla det. Och då kom intresset för choklad. Och när jag då 2005 fick tillfälle att börja importera en choklad från Ecuador som var regnskogscertifierad, ekologisk och fair trade, så tänkte jag att det var en kul idé att börja jobba med det. Och så var jag i USA, lärde mig om hur man sålde chokladen för det ägs ett amerikanskt bolag. Och så hittade jag lite andra små saker på en mässa. Lite te, lite olivolja. Och
Och jag gick runt, alltså egentligen hade jag inte startat mitt företag än. Jag sålde viner till restauranger, det var ungefär det. Jag berättade att jag skulle börja importera choklad till Sverige. Och så sa jag att jag höll på med vin och så frågade jag om jag fick agenturen för hela Skandinavien. Mm. Och det är lite konstigt att de bara säger ja utan att kolla. Men de var mer intresserade av andra marknader än Skandinavien. Så de, ja men okej, tar du Skandinavien så fokuserar vi på annat. Och så tyckte de att det var okej så länge. Vad var det som gjorde att de trodde på dig? Det är svårt att säga. Det måste ha någonting att göra med det, hur man lägger fram det, kan jag tänka mig. Mm. Och så också att man vågar ta för sig på det. Det gillar amerikaner. Ja. Och då fick... alltså jag vet inte hur varför, men det bara, jag lyckades i alla fall. Och sen rullade det på med andra produkter också. Och då hade jag startat Scandinavian Chocolate Company som sen blev Scan Choco. Scan Choco. Skandinavisk choklad. Mm, importerad, ja. Och då hittade du din nisch, kan man säga, som du började utveckla. Ja, för tanken var ju där bara att börja med en choklad och importera till Skandinavien och sälja och marknadsföra. Men när jag då såg att det fanns så mycket annat också på den här mässan, som jag kände att det var också premium, för det var en premiumchoklad. Och jag gillar design och jag gillar bra grejer. Så tyckte jag att men det här kan jag också hålla på med. När jag ska importera choklad så kan jag lika bra börja med te och olivolja också. Och lägga till. Så därför blev det ju en liten portfölj av mer eller mindre exklusiva produkter som jag började sälja i Sverige. Mm. Och då var det fair trade organiskt. Då var du med på den resan också. Mm. Det har blivit hett de senaste åren. Mm. Och kan man säga att alla de här försöken du hade... eventbolag, du hade mycket olika småbolag och tester. Har det varit din utbildning för att nå fram till där du är idag som framgångsrik entreprenör? Ja, det har du gjort. För jag hade ingen aning om hur man importerar, vad som gäller, vilka regler. Utan det var ju att lära sig genom att man började. Så fick man fråga och på så sätt så funkar det. Man fick ju lära sig vilka regler som gäller på marknaden, både för import och försäljning i Sverige. Så. Och alla kan importera, alla kan få en agentur kanske. Mm. Men att sätta ett nytt märke som blir nationellt så spritt som Ramlösa Lakritsfabrik har blivit på så kort tid, det är imponerande. Ja. Berätta om din resa med... Ja, från då 2005 när vi startade Scan Choco så framåt så märkte man att det kom en lakritsmässa i Stockholm 2009 och sen då igen 2010, och när man började säga okej, först 9 och få höra hur den har gick, och sen då 2010 att det ska bli större, då gäller det ju att se signalerna, okej, här är något nytt på gång. Vi hade choklad, vi har haft det med kaffe och te och bryggeri och nu så, och det gäller liksom, aha, här händer någonting, hur kan jag ta nytta av detta eller vara med här på detta tåget som kommer nu. Och då började jag leta efter någonting som hade med lakrits att göra. Och min enda erfarenhet av lakrits, det var ju lakritsrot som mamma köpte till oss på apoteken. Mm. Och vi fick tugga på när vi var små. Plus att vi köpte alltid med oss pandalakrits till farmor i Danmark när vi åkte båten över och hälsade på henne. Men annars är ingen större erfarenhet. Och det jag ville göra, det var ju att skapa en liten lakritsprodukt så att vi kunde vara med på den här lakritsfestivalen 2011. 2010 gick ju redan passé också. Så att, ja, en liten lakritsprodukt. Så tänkte jag då komma in på mässan och då kan jag sälja mina andra produkter också. Men då har jag i alla fall en lakritsprodukt. Då träffade du någon från Danmark som skulle sälja en maskin till dig. Ja. Som gjorde ett litet... Alltså det var ju här, vad ska vi göra då? Och så bara av en tillfällighet så fick vi tag i någon som sålde en lakritsmaskin. Och det här var ju lite större volym än vad tanken var från början. Så han var här i de här lokalerna i Ramlösa. Och vi pratade och han visade lite bilder och sa att de här lokalerna är alldeles för små för... Och även den lokalen som under som stod tom just då var ju för låg takhöjd för att vi skulle kunna ha full verksamhet.
Men han rekommenderade mig att åka ner till Malmö för att titta på en sån här maskin som han hade precis installerat där nere. För att jag skulle få en bild av hur den fungerar. Så jag åkte ner dagen efter till Lars i Vellinge och tittade på maskinen. Och ni kan tänka att man kommer in där då till någon som redan har köpt en maskin. Och du ska börja köpa samma maskin och börja konkurrera på ganska kort avstånd. Mm. Men Lars hade var väldigt ödmjuk och tillmötesgående. För han hade en styrka. Han visste hur man gjorde. Mm. Så att det räcker inte bara att köpa en maskin. Mm. Så att alla kan göra det. Utan det krävs kunskap också för att få fram. Och han har jobbat i 30 år med de stora. Så han hade ju erfarenhet av hur man gör bra produkter. Han har jobbat med Malak och med Fatser i Malmö som har lagt ner sina verksamheter. Och sen startade han den här fabriken 2003. Så det liksom återuppstod i Malmö? Ja. Och sen tog du rygg på honom? Ja, jag hade ju en idé om vad jag ville göra. Att jag ville göra en premiumprodukt, en premiumlakris. När föddes den här visionen hos dig då? Den här, har du sett det här framför dig, det här vita, fräscha logotypen? Nej. Svarta texten? Och... Det är alltså framför mig. Alltså, lakrisfabriken, den domänen var ledig.se. Så den tog jag. Och nytt typsnittet hade jag varit fram. Men sen skulle vi göra en premiumprodukt. Och nu hade ju Lars satt igång med att ta fram innehållet. Och sen gällde det ju att paketera det på något sätt. Och då kommer erfarenheterna från att när jag startade Scamchoco med att importera choklad. Jag har varit leverantör till en chokladklubb i Malmö som skickade ut varje månad choklad till sina medlemmar. 5 000, 10 000 paket runt om i Sverige. Och de frågade alltid efter platta paket för att det var ju lättare och billigare att paketera. Så där var ju tanken också. Och sen hittade de en produkt som, om man gör en premiumprodukt så vill man gärna att det ska, folk ska vilja, vara villiga att betala för det också. Så då började vi titta på vilket segment. Och då blev det premiumsegment, lite högre present förpackat. Och då kom vi fram till den här kartongen tillsammans med kartongbolaget utanför Helsingborg i Allrum. Som tog fram prototypen. Vi visste ungefär... 28 mm hög. Ja, 28 mm. 3 cm är gränsen då för brevlådorna. Cirka. Och så, ja, designen. Vi visste inte hur det skulle se ut här. Men lakritsfabriken, det var ju taget. Alltså, det hade jag tagit ju. Så det var ju registrerat. Och så fick en designer sätta prägel på den här förpackningen som vi har tagit fram som passade... hur innehållet skulle presenteras i. Så att du, först påsen då med innehållet och hur det skulle presenteras, men det var ju fortfarande vit. Designern fick en uppgift att då ta fram en logotyp och designa förpackningen. Och när det kom tillbaka i min maskulina värld då, så var det ju en fabrik som var loggan, alltså du vet, som skorsten och lakritsfabriken. Men det som kom tillbaka var ju en celeber av lakritsrotens planta med rötterna och bladen, så som det ser ut i formen. Mm. Och så då lakritsfabriken ramlar sig på detta. Grönt, svart och vitt. Mm. Så det var väldigt färskt då. Eller är. Och då körde du igång. Det var kort ledtid där mellan idé och färdig produkt. Vi skulle vara färdiga till den 9 april när lakritsfestivalen 2011 skulle vara i Stockholm. Vi skulle ta fram en söt och en salt. Och jag skulle tacka Lars för att han har haft jättemånga som har kommit till honom och sagt att han nu ska han sälja hans produkter. För han är ju fokuserad på produktion. Han säljer ju inte så mycket själv. Och när han fick vår order, första order på 500 söta och 500 salta påsar, så är det ju inte väldigt mycket i en fabrik som gör 80 kilo i timmen där. Bara pumpa ut. Men han gjorde det. Han trodde på den idén och han var nyfiken också på att göra någon ny produkt. Så han gjorde det. Och jag har inte haft någon vision med det, utan det var ju bara att vi skulle ta fram den här lakritsprodukten till för att kunna vara med på lakritsfestivalen. Och då lanserade vi det den 9 april 2011. Och i och med att vi hade då kanalerna med Scamchoco byggt upp det under många år, relationer med butiker och kedjor och annat, så var det väldigt enkelt att när vi kom med en ny produkt, journalisterna formligen
skrek efter någonting nytt att skriva om när de har skrivit om choklad och kaffe och te. Här fanns något nytt, lakrits, det nya heta. Och då fick vi mycket publicitet också den vägen. Genom tidningarna. Och samtidigt som vi då ut med produkterna i de kanaler vi hade redan. Och därför har det gått så bra. Ni jobbar mycket med storytelling. Mm. Ni har gjort en egen bok. Berätta, hur lyckas man med det? Så som ni har ändå lyckats. Och den här otroliga spänsten som du har fått i Sverige och genomslaget. Mm. Ja, hur gör man? Idéer och se möjligheter. Mm. I att vilja göra någonting nytt. Mm. Och, ja. För lakrits, det blev en lite ny svung på det. Du tog upp den trenden i Sverige. Du berättade med lakritsroten. Man kunde ha det som tandborste. Ja, det går inte mer lakritsstänger. Nej, utan det är råvaran, alltså själva rötterna i sig som... Var kommer lakritsen ifrån? Plantan växer ju runt Medelhavet, Mellanöstern, Kina. Så det är en växt som blir ungefär en meter hög. Och så är det rötterna man använder sig av. När växer vilt, ibland i fårhagar eller längs vägrenen eller vad som helst. Så den är som en nyponbuske kan man säga. De här rötterna bara far iväg och nya skott och förökar sig själv. Så man skördar var tredje, var fjärde år. Då drar man upp rötterna. Mm. Och en del rötter blir ju kvar i marken. Man tar ju inte upp allting när man drar upp dem. Man plöjer och så drar man upp. Och sen kokar man de här rötterna och utvinner lakritsextrakt från rötterna. Som sen reduceras ner så antingen spraytorkas till pulver eller kokas ner till massa som blir det här stenhård rålakrits som vi kallar det för. Som är då råvaran. Man kan ju äta den som rålakrits. Vilket italienarna gör oftast efter maten. Att de tar en sån här liten rålakrits. Men vi blandar ju det med vatten och socker och mjöl för att få mjuklakrits. Och vill vi ha en salt mjuklakrits så tillsätter vi salmiak eller ammoniumklorid som det också heter. Finländarna. Tänker man på Finland då tänker man på bastu och på... Lakrits. Lakrits kanske. Ja. Men du har gjort det till en svensk grej och du har börjat exportera ut över ängarna. Vi gjorde ett medvetet val från början att det här ska vara på export. Så vi gjorde texterna på engelska, kommunicerade på engelska för att nå utanför gränserna. Sen har det varit svårt att komma in i Finland med lakrits i och med att de själva är så duktiga på det. Och då Sverige komma dit är inte helt enkelt. Vi har lyckats bra i Danmark. Vi har exporterat till Danmark som är vår största marknad utanför Sverige. Tyskland är också stora och sen har vi då export till England, Spanien och till USA. Sen säljer vi till enstaka butiker i olika länder som Schweiz och Italien. Så du exporterar snart till 10-tal länder? Det kan man säga, ja. Hur lyckas man med det? Där har man också erfarenhet från att importera till Sverige. Så har man ju gått runt på mässor och besökt leverantörer som har exporterat och skapat kontakter. Och erfarenheter från hur förhandlar de? Mm. Hur tänker de? Mm. Jag gör ju inte så som de gjorde i USA när jag fick mina teer att bara släppte det. Utan man gör en undersökning på de här blivande grossisterna eller importörerna. Vad har de för kunder? Hur ser deras organisation ut? Kan de klara av det här? Man vill inte hamna, i och med att vi är en exklusiv produkt så vill man inte hamna med för många andra varumärken som de inte fokuserar på vår produkt. Mm. Och så vill man inte hamna för litet heller så att man inte når ut. Utan det gäller att hitta rätt. Så det är ungefär som att matchmaking. Man försöker hitta, ställer krav på vilken typ av leverantör eller importör vill man ha. Och jobba med. Och sen försöker man hitta den då. Och ibland lyckas man mindre bara. Men det viktiga är att inte signa upp sig på exklusivitet eller på långa avtal. Vi har väldigt få avtal. För de enda som tjänar på det är juristerna. Jag menar att även om du har ett avtal så handlar det om att den ena ska ju sälja dina produkter och den andra ska leverera. Mm. Och är jag inte nöjd så kanske jag inte levererar. Mm. Och är han inte nöjd så slutar ju han också importera. Mm. Så det har ju att göra att man har bra relationer och litar på honom. Och din produkt från början, du gjorde den på engelsk text. Mm. Så att den var liksom förberedd för export från början kan man säga. Ja, helt enkelt. Och då... De har liksom sett det lite större från början än att bara den svenska marknaden. Och då att kunna skala upp det här
Vad tror du att du kommer, har du någon målsättning? Hur många länder, hur mycket omsättning räknar du med? Nej, för mig har ju det aldrig varit viktiga. Utan för mig är det viktiga att skapa och bygga. Mm. Bygga vidare. Mm. Sen finns det klart, har man tagit ett land så vill man ju naturligtvis gå vidare och ta ett land till. För att utveckla det hela. Men det handlar mer om att bygga. Mm. Så jag har ingen sån här, nästa år ska vi nå dit och dit, utan det är roligt ju mer det växer, så kan jag säga. Och i Sverige, hur många återförsäljare har du här? Och det är flera hundra. Och det är ju allt från den lilla butiken och sen hälsokostbutikerna, apoteken, hotellen, minibarerna finns de på, blomsterbutikerna och sen då till dagligvaruhandeln i vissa butiker som har tagit in den. Hur lyckas man nå ut till hotell och till apotek och... För att den är ganska unik. Det finns ju flera andra som slåss i chokladsegmentet eller bar. Alltså du har ju flera andra där. Men vi har ju en produkt som är i ett eget segment, egen produkt. Mm. Och där finns ju inte så många andra. Så därför kan den glida in vid sidan om och inte behöva slåss med om ska ha den här chokladen eller denna chokladen i minibaren. Utan den glider in vid sidan om att ja, men den lacken ska vi ha. Så sen väljer vi den andra. Vad ser du för framtiden? Vilka segment är det som du tror kommer bli heta och öppna upp sig inom livsmedel? Vi har ju nya produkter. Eller jag tänker som först kom chokladen, organic fair trade, det kom lakrits. Vad tror du för framtiden? Vilka nya segment? Om jag ska starta matfabrik imorgon. Vad ska du satsa på? Var är morgondagens gröna ängar? Jag vet inte just nu. Vad som kommer. Mm. Det har ju alla frågat nu i de här åren. Vad kommer efter lakritsen? Vad kommer efter lakritsen? Just nu vet jag inte det. Man ser ju lite grann, men det är ingenting som jag tror. Det fick inget konkret. Alltså, choklad är ju ändå ursprung kakao. Lakrits är ursprung lakritsroten. Mm. Det är i så fall utifrån någon annan växt. Stevia, det har ju varit. Coca-Cola började söta med stevia och det har blivit ganska, ganska hett. Och sockerdebatten har ju snarare varit negativ. Mm. Ser du där någonting för framtiden? Att göra riktigt nyttig lakrits? Ja, vi har ju rålakrits idag som är sockerfri. Det är bara lakrits. Det är ju inga socker tillsatt i den. Stevia kan till viss del ersätta socker på, men socker har ju en annan fyllig smak, så du kan inte bara ersätta det, för då får du ingen, för i och med att stevia är så mycket sötare och det är mer som ett pulver, så är socker har ju en mer fyllig funktion också i lakrits, eller mjuklakrits som vi pratar om, så det går inte bara att byta det, men då får man hitta andra produkter där man kan blanda i till exempel stevia för att göra den. Och nu har du byggt vidare, du har startat nya bolag. Berätta lite om dina nytillskott. Ja, och det är ju för att om man tittar då på vad som hänt med chokladmarknaden, så när vi kom in premiumprodukter där så fylldes det snabbt på med mindre premium och mer massmarketprodukter. Och så fungerade det också med lakritsen. Så därför har jag skapat andra produkter, andra varumärken i andra segment som då fyller de här platserna som kanske någon annan skulle tagit om jag bara fokuserade på premium. Nu har vi full fokusering på premium med lakritsfabriken och det gör det bolaget. Så det här är ett annat bolag som då tar fram varumärken och andra produkter som ska fylla de här segmenten för att ingen annan ska göra det. Mm. Och sen har du något för ungdomar att kunna fakturera? Ett fjärde bolag som har startat som heter Självständig där man fakturerar utan att ha eget företag. Och det är ett sätt för ungdomar som till exempel när de pluggar eller precis efter att de inte har hittat sitt arbete att kunna erbjuda företaget att när du inte anställer mig, jag kan fakturera direkt. För då slipper den arbetsgivaren att registrera in dig och det här med fora och ansvarsförsäkringar och annat. Utan du får en faktura och det är väldigt enkelt, för du vet en arbetsgivare hur man betalar räkningar. Hur man betalar fakturor. Så det är ganska enkelt att bara, japp. Attestera och betala. Så det underlättar för arbetsgivaren. Plus att det blir en rörlig marknad också. Du kanske ser din arbetsgivare på ett sätt mer som en kund och tvärtom. Att man får en annan relation när man är
leverantör och köpare. Du har en son på 2,5. Mm. Lakritsprinsen kallar du honom. Det är jag. På Instagram. Lakritsprinsen. Och du sa att du ska jobba mindre. För innan jobbade du 80 timmar. Ja, kanske det. Någon sånt. Mycket. Ja. Alltså, som jag också sa till dig tidigare. Jag har ju inte haft något jobb hela mitt liv egentligen. Utan jag har gjort det som jag tycker är kul. Mm. Att valt att istället för att fokusera kanske på pengar och karriär och på något sätt och plugga och så har jag valt att jobba med det jag tycker är kul. Jag har jobbat som servitör och kock för jag tyckte det var jätteroligt och jobbat mycket men för åt andra. Mm. Så att jag har ju jobbat väldigt mycket men med det jag tycker är kul och då är det inte jobbigt. Jag har alltid vaknat upp så här, nu ska jag idag. Och inte bara måndag. Nej. Och det har en avgörande betydelse också för ens liv att man gör det man tycker är kul. Mm. Men det är inte alla som har möjlighet att kunna göra det. Mm. Men jag tycker att man ska försöka om man kan att göra det man tycker är roligt. Men du har 4 bolag nu då? Mm. Så då blir det en dag per vecka åt ett företag så har du fri dag på fredag. Okay. Då. Ja. Hur unga människor idag, de som ska bygga sin framtid, de som ska realisera sina drömmar. Vad ger du dem för råd? Att tro på sig själv och göra det de och gå in för det de tycker är roligt och satsa på det. Även om det kanske är just nu, men om man tror på det och man kör tillräckligt länge, till sist så blir man så duktig och så unik att det blir bra, att man lyckas. Mm. Man får inte ge upp. Mm. Och liksom de här drivkraft att anställa människor, det är ganska många människor medarbetare. Hur gör man där? Det är ju ganska stor grej att bli arbetsgivare från att vara kock och så. Ja, och det har inte heller varit en grej heller för mig att jag har massa anställda. Utan det har blivit. Det har varit svårt också det här med att släppa. När man då är van att man är 1-2 stycken och har full kontroll på allt från import till försäljning. Att då blir något till och så börjar jag släppa ansvar. Men det har också gjort att när jag har gjort det, släppt över ansvaret på de olika, att jag kunnat gå vidare, kunna tänka nytt och komma utanför boxen och börja titta på, ja men hur kan vi göra nu? Så jag har mycket mer idéer nu än vad jag hade tidigare när jag var inne i det. Även de kanske var mer relaterade till det vi höll på med just nu. Men just att komma utanför och kunna släppa kontrollen på det andra har ju gjort att jag har kunnat hitta nya saker och som också är bra för företagen. Mm. Så du ökar din kreativitet? Mm. Att jobba mindre, öka kreativiteten för att jag har mycket mer tid nu till att just det, så där kan man göra. Mm. Har du haft några ledstjärnor, några förebilder eller några inspirationskällor? Alltså Kampar är ju på något sätt att kunna bygga upp ett sånt stort företag på det sätt som han har gjort. Ikea. Och inom din nisch, som till exempel Ben & Jerry's, finns det några sådana här varumärken som du tycker är extra duktiga? Lejonet och björnen har väl gått bra. Glassen där. Ja. Från Stockholm. Och chokladfabrik. Mm. Som de här tjejerna som startade det på 90-talet som har byggt upp det. De gör praliner uppe i Norrland, ja. Ja, har butik men lyckas ändå sälja sina produkter. Och de har ju ingen export idag direkt utan de måste bara satsa på Sverige. Och de tjänar bra med pengar. Och du går också med svarta siffror. Mm. Hur gör man för att driva bolag lönsamt? För att alla kan ju bygga starka varumärken om man har en obegränsad pengahink. Ja, och det är ju det svåra. Mm. Och det är också svårt som entreprenör att ha ekonomi. För man har så mycket idéer och tankar. Och ibland så blir det så att det blir för mycket. Och då måste man backa lite grann. För att det viktiga är att ekonomin, så länge ekonomin är med så kan man utveckla. Men är den inte med så... Och hur har du lyckats med det? Men du har ingen ekonomutbildning eller så här, utan hur har du lyckats hålla svarta siffror? Ja, de flesta år så blir det svarta siffror i de flesta bolag. Ja. Men det handlar också, alltså om man tittar på resultaträkning så
Och du ser att ja, vinsten gått upp och gått ner. Men du måste också titta djupare i resultaträkningen in i företaget och se vad har de gjort. Mm. Det här året kanske de har investerat och tagit kostnader på saker och ting som gynnar en i framtiden. Mm. Och det är väldigt enkelt att gå in på alla bolag på GSE och så ser man att nu har det gått dåligt för nu är det nästan ingen vinst eller nu har det gått bra. Och så riktigt är det ju inte heller. Så att även om det skulle gå minus något år så kan det ju bero på att man har satsat någonting för framtiden. Mm. Men det handlar ju om att ha, för min del då, att med åren lärt mig att bli då vd för ett hotell i Kullaberg och drev det. Och det var väldigt röda siffror när jag tog över det. Mm. Och då var det att sätta sig in i detta. Man fick ju lära sig. Och så jag kan fortfarande inte läsa en balansrapport riktigt eller en resultatrapport. Men jag vet ungefär hur det funkar. Sen finns det människor som är duktiga på det. Som hjälper en och som kan guida. Ja, men gör så här istället då. Eller om ni gör på detta viset så kan det bli bättre. Mm. Så det handlar nog om att ha folk runt omkring sig som är duktiga och att man är ödmjuk mot dem. Dina inneboende styrkor, vilka tror du är liksom... Envishet, tävlingsinstinkt och så viljan att skapa. Mm. Och att att bli omtyckt också för att man är duktig på det man gör och kan skapa. Mm. Alltså, gör man saker och folk ser och berömmer en, då skapar det också wow. Mm. Med sån känsla i sig att man... Och de här teamen som man bygger i ett företag, framgångsrika lag, hur gör man det? Det har ju varit genom att delegera så mycket som möjligt. Att låta dem ta ansvar. Mm. Och inte, vilket är svårt att låta bli, att gå ner för mycket i det. Utan nu jobbar vi med veckomöten med de olika bolagen. Och sen sköter jag ekonomin så att jag har koll på cashflow och så. Mm. De stora övergripande besluten. Du har några decennier kvar i förvärvslivet. Ja, jag tror inte på att man ska sluta när man är 65. Nej. Och det finns väl ingen som 97, kommer att göra det heller. 97 höll min farmor på, så att det går 3 decennier till sen. Vad ser du framför dig? Har du några visioner eller drömmar om morgondagen? Nej, de menar att skapa. Ja. Så att entreprenörskap, är det en slags konstnärskap att man skapar bolag? Ja, det behöver inte vara att man skapar bolag, men det handlar ju om att skapa på något sätt, att kreera och att göra någonting. Men och jag tror det är fortfarande viktigt att man har roligt med det man gör, sen kan det vara i stort sett vad som helst. Och vad gör det med dig? Det du skapar, det påverkar i sin tur dig sen. Det blir symbios där. Ja, absolut. Att höra att man är kreativ, att man är duktig och hittar på nya saker. Och det är inspirerande också att göra. Och det blir ju att man vill göra fler saker. Mm. Och sen möjligheter i saker och ting. Att hitta dem. Alltså, min slogan är så här, det är ju att ingenting är omöjligt. Det omöjliga tar bara lite längre tid. Mm. Och det handlar om att kunna leverera någonting. De har jobbat på restaurang som är en väldigt bra skola. För du har kunden där. Du ska leverera. Kunden betalar ett högt pris. Eller ett pris i alla fall. Och förväntar sig någonting. Och du måste överleverera för att kunden ska bli nöjd. Mm. Det räcker inte att leverera det som kunden exakt vill ha. Utan du måste. Och det är det som är svårt också hela tiden, att kundens förväntningar ökar ju ständigt. Mm. Vi måste hela tiden göra någonting så att vi överraskar kunden. Mm. Det är ungefär som att vi har firmafest. Mm. Nästa år så vill du att den här firmafesten som du var på med företaget, den ska vara ännu bättre än förra året. Och så byggs ju förväntningarna upp på företagsfesterna från år till år. Det ska vara större artister, det ska vara crazy och så. Men det går ju inte att bygga hur långt som helst. Till sist kommer det här. Då måste du ner och vända. Och så upp igen. Du har tagit mig uppåt. Ny inspiration. Tusen tack för ett gott samtal. Lycka till idag framöver. Tack. Tack.